Jag ska göra en fucking video igen. Och det är, idag ska vi göra en brandbomb. Fuck. Och bomb/rökbomb. Och till det behöver man saltpeter och jävla massa socker. Och vi har här 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oj jävlar, den sprack. Så vi har 8 paket sådana här jävlar. Sen har vi hur mycket socker som helst. Oops. Och det ska man så här blanda så här typ ett paket som det här med typ en halv deciliter strösocker. Så ska man koka det så det blir en jävla sörja. Men den här idén fick jag från Vlad som nyligen har lagt upp en sån här jävla video. Så tack till dig. Men nu har något paket spruckit så det rinner ju för fan. Ja, men nu börjar vi fan här. Kolla här. Nu så ska man göra så här. Vlad sa att man ska göra jämna proportioner typ. Och det vet fan vad det betyder. Men jag tror det är att man ska lägga typ lika mycket sånt här som socker. Men han hade 18 paket och gjorde hur mycket som helst. Så jag har 8 paket och ska göra hur jävla mycket mer som helst. Det går inte. Men enligt min logik så går det inte. Så vi gör det här. Klipper upp alla de här paketen. Går inte. Ta 3 och klippa. Går inte. Går inte. På en gång. Går inte. Vi kör så som han kom på slutet. Han är fucking nöd. Jag fattar inte hur folk vågar skämma ut sig såhär. Såhär Wolf i Raps i USA, hur fan tänkte jag nu? Eller var fan bor han? Jag vet inte. I Kanada, tror jag. För han åkte till Toronto på typ 10 minuter. Åh jävlar, min telefon. Men kommentera ifall ni vill typ man ska göra så här en storytime där man så här berättar om sjuka saker som har hänt när man var liten så här typ. Vänta, eller igår. Nej, det var inget sjukt som hände igår. Pappa när du ser det här. Ja, det var jag som äggade min grannes hus. Fucking bitches. Nu. Men fan vad det här tar tid. Jag har en sax under. Man så här brukar använda lite saltpeter. Jag har fan ett halvt kilo typ. Vad smakar det? Jag vet inte. Fan vad konstigt. Vänta. Typ kallt. Oh! Smälter på tungan. Jag vet. Räcker det? Ja, räcker det? Nej. Fan är det. Vi ska mer. Vi ska mer. Så. Nu räcker fan med. Så. Pappa är efterbliven. Men du vet, det här kan explodera. Ja. Så, nu ska vi gå ut. Hälla tändvätska på den. Eller någonting som brinner. Så här, hälla massa på den. Och sen dra iväg så här. Så tända på. Jag tror det kommer ryka fett mycket. Men jag kommer tända över mitt hus. Så. Men nu drar vi ut. Så, nu står vi här ute. Och vi har satt här så har vi där en liten hög så här med grus. För att det ska bränna ner asfalten. Och sen har bomben. Sen. Jo, inte så mycket. Inte så mycket? Okej. Okay. Hallå. Och vi ska tända det här. Skitändare. Den fungerar inte.
Peace.